Jag hoppas ni också känner hur mycket kärlek det finns här. Jag kommer aldrig att glömma det ni har gjort för oss. Jag kommer aldrig att glömma er. Vi kan inte ha barn som bor i mögelrum. Ja, men sånt här in och jobba! Programmet som drivs av! Yes! Som drivs av! Yes! Nu kör vi! Jag skulle vilja ha så här fjärrkontroll till mina barn och bara sätta på paus. Så ger du mig skit för att jag har stärkt i mitt rum? Fan, vad skönt vår. Snart är alla dina favoriter tillbaka på Kanal 5.